Hej, nu är det lördagen den 23 juli och vi håller på att packa ihop det sista här hemma för att vi ska bege oss ut på en typ 2 veckor lång roadtrip. Vi får se lite, vi har några där extra om vi känner för det och vi kan åka hem tidigare om vi känner för det. Vi har liksom ingenting inbokat, så här, spikat, utan mer bara en grov planering. Så vi har packat, vi kommer ha en sån här stor rullväska där vi har delat garderob typ. Mina kläder i halva och Emils kläder i halva. Sen så har vi också vandringsryggsäckarna och där har vi nu packat ner tält och sovsäckar och liggunderlag, för det kommer bli mestadels tältning ända. Sen så har jag också packat ner lite frystorkad mat och torrvaror i plastbackar precis som förra året. Även om vi inte ska sova i bilen lika mycket som förra året. För att i år så har vi inte den inredd som en campervan. Utan nu blir det. Förlita oss på tältningen. Men det går nog bra, för vi tältade ganska mycket förra året också. Tältade vi mer än vi sov i bilen faktiskt. Så vi håller på att lasta in i bilen. Eller just nu gör Emil det. Och jag ska väl ta och hjälpa honom. Så får du hänga med lite på det här äventyret. Nu är vi på väg. Klockan är 11:30. Vi kom hemifrån lite senare än vad vi först hade tänkt. Men vi behövde vänta upp diskmaskinen för att den är så gammal, så den öppnar sig inte av sig själv, så att jag hade väntat ut den. Landat i Nusnäs vid Siljan och precis lagat upp vårt tält. Det är andra bilar och tält här också, men vi hittar en liten så här privat del på den här stranden. Och bakom oss så har vi också en eldplats vi tänkte att vi ska laga middag vid. Så det här blir nog helt, helt perfekt. Bra så här första stopp på våran typ 2 veckor långa roadtrip. Är du nöjd? Ja, fan, det här var ju jätteperfekt med kolet ju. Ja, vad gjorde du? Så jättefin utsikt. Ja, jag tog, vi tänkte bara ha kol här, men tog den här och la kolet där och tände på. Mm-hmm. Det blev som en röktrumma som bara tog eld. Jättepraktiskt att lägga vatten på och koka vatten. Precis, för nu har vi kokat pasta och nu ska vi grilla korv. Ja. Och här blir utsikten för middagen. Emil håller alltså på att grilla korven. Pastan är klar, den har vi här. Och sen så har vi även gjort en tomat, mozzarella, rucola och pesto sallad som vi ska kalasa på. Så det blir väldigt så här lyxig mat nu. Men vi har bilen parkerad 5 meter ditåt och tältet typ 5 meter ditåt. Så det är väldigt skönt, praktiskt och bekvämt. Hallå, nu är vi utanför Idre och det är söndagen den 24 juli. Och här har vi hittat ett fint så här stopp där vi ska övernatta. För idag har vi sightseeingat runt i Mora och sen nu har vi kommit hit till Idre. Eller vi är strax framme i Idre. Imorgon kommer vi åka förbi Idre för att vi ska nämligen till Gravelsjön först imorgon. Men vi tänker att vi gör ett stopp här och sover här och sen så blir vandring vid Gravelsjön imorgon. Och vi har hittat ett ställe vid älven. Där det verkar vara en bra tältplats här bakom mig. För att det är väldigt plant och sen så fanns det en eldplats där också. Så det blir nog lite matlagning över öppen eld ikväll också.
Hur hör du det? Det regnar. Ja, det regnar lite. Men det är varmt. Jag är mätt. Vi har varmt te. Jag är lagom trött. Vi är ensamma. Jag har badat med renar. Imorgon ska vi vandra. Nej, men det är skönt. Mm. Jag tror inte jag kan klaga. Bättre ställe än igår, känner jag. Ja, det är bättre än igår just för att vi är mer själva. Exakt. Men platsen igår var någonstans lite... Eller kvällen igår var finare. Ja, det stämmer nog. Och så hade vi bord där borta. Ja. Så det var fint. Mm. Nej. Jag förlorar. Dum du är. Nu ligger vi här i tältet och läser. Klockan är 9:30 på kvällen och regnet smattrar så här lite mysigt på tältduken. Och jag tror att vi kommer att sova gott i natt. Jag hoppas det i alla fall. För imorgon så ska vi ut på fjällvandring. Nej, har du kört fast? Ja. Här tar Norrlandsresan slut. Vi har kört fast i sanden. Bilen. Vad sa du? Det ska alltid ske någon olycka med bilen. Det är... Ja. Det står skrivet. Bilverkstad. Det stod det på en skylt. Vad gjorde du? Nej, det kom en bil i alla fall. Förra året höll vi på att tappa däcken. Nu kör vi fast i sanden. Vad blir det nästa år? Fortsättning följer. Bilbrand. Nej, men sluta.
Nu är det torsdagen den 28 juli och vi är på scoutgården i Gravelsjön och har sovit här i natt. Superfint vandrar hem. Och väldigt skönt att få sova i en säng efter 2 tältnätter på fjället och sen dessförinnan 2 tältnätter utanför Mora och utanför Idre. Nu är vi klara med Gravelsjön och det har varit fantastiskt vackert. Och väldigt fin vandring med väldigt omväxlande väder om man säger så. Idag kommer vi bege oss vidare mot Norge. Och det kommer få bli en annan vlogg. Så att jag avslutar den här vloggen här. Jag hoppas att du gillar den. Tryck tummen upp om du gjorde det. Kommentera gärna här nere. Och prenumerera om du inte redan gör det. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hejdå.